Så där, nu ska vi se då. Nu är det dags för del 2 i att sy en handdocka. Nu ska vi sy ihop alla våra delar. Och då ska vi börja med att sy fast vår tagg på uppe på ryggen på handdockan. Den här ska sys fast. Här uppe på. Så. Och då tar man sin tagg. Jag vänder rätan uppåt på flisen. För jag har gjort alla mina delar i flistyg. Flistyg gör man utav råolja. Polyester kallar vi det utav. Sen ville man att flisen skulle efterlikna fårull. Och på engelska heter fårull fleece. Och därför har man döpt fleece till fleece. Så där, ska vi se. Jag försöker lägga min tagg på mitten. Är det svårt att veta vart mitten är, så kan jag ta en linjal och mäta. Nu är jag ungefär 2 cm där. Och lite mindre än 2 där. Då kan jag justera lite grann så här. Tills den hamnar där jag känner att ja, men du, nu känns det bra. Så. Sätter fast den. Med några knappnålar. För att få fast den. Så den inte halkar när vi syr. Jag använder en linjal och min textilpenna som går bort med vatten. Ifrån spetsen här uppe. Så drar jag ett streck. Och här är jätteviktigt att man använder en penna som går att ta bort nu då. Så att man inte tar den här spritpennan. För då sitter den. Den är permanent. Då sitter den fast där sen. Nu ska vi se. Nu har jag blå tråden i min symaskin. Så den tar vi ur. Och så sätter jag i vit tråd. För jag ska ju sy taggen. Och taggen är vit. Så då ska vi ha vit tråd. Är jag noga att jag trär symaskinen rätt. Jag har pressat foten uppe när jag trär symaskinen. Klipper av tråden. Då blir det lättare att trä den i nålen. Trär tråden. Lägger tråden bakåt. Så. Och så ställer jag in raksöm. Och det startar alltid min symaskin på. Och min symaskin fäster även när jag startar och syr. Så nu fäster symaskinen. Och sen syr den framåt. Och då syr jag raksöm. Hela vägen efter taggen. Och så kommer jag till slutet. Använder jag backen. En 5-6 stygn. Lyfter pressafoten. Drar ut åt sidan. Klipper av trådarna. Är noga att jag klipper av snyggt och fint. Här är också en tråd. Ta bort nålarna. Tar en titt på min söm. Blev den bra? Sitter alltihopa? Ja, det var snyggt. Helt okej. Tar jag trådarna igen, lägger dem under pressafoten och drar dem bakåt. Nu ska vi ta och vika den här taggen så här. För jag vill att taggen ska stå upp så här. Och då måste man sy en raksöm här efter kanten. Och det här tror jag att ni kan utan att nåla. Så man börjar här uppe. Tar bort backen. Trycker in fix så han fäster. Ser till att jag viker tyget dubbelt och snyggt och fint. Fäster symaskinen. Och sen syr den iväg. Skulle det kännas att man inte vill sy så här på frihand. Då kan man sätta några nålar. Det blir lättare. Men jag är lite noga att jag håller den här taggen så att jag håller den rak och snygg och fin. Och så måste jag titta efter vart ska jag sluta. Där ska jag sluta. Där sömmen är. Där ska vi sluta. Trycka in backen. Och så backar vi. Drar ut tråden. Klipper av mina trådändar. Oj. Lägger tråden bakåt igen.
Under pressa fot så att symaskinen är redo för nästa söm. Ta bort mina trådändar här då. Det här med att ta bort trådändarna, det gör att ens arbete ser mycket bättre ut på en gång. Det blir proffsigt, det blir precision. Det är noga när man jobbar på slöjden. Så att man får ordning på alla de här delarna hela tiden. Man ska inte ha massa trådar som hänger överallt, för det förstör jobbet. Nu ska vi se. Jag plattar till de här taggarna lite så att jag kan lägga på locket här på. För nu ska vi lägga de här räta mot räta. Och så ska vi nåla ihop de här kanterna här. Och då är det noga här i kanten att jag stämmer ihop. Och så sätter jag en knappnål där ute. Det ska vara bra precision här. Det ska vara exakt. Här också. Här kommer det nu den där spetsen som vi pratade om förut som var så viktig. De är viktiga att spets emot spets. Och så sätter vi en nål i mitten här också. Gör vi samma sak på andra sidan. Se till att de verkligen matchar varandra i hörnet. Och här spets emot spets. Där hade jag någonting knappnål. Och så tar vi en knappnål till i mitten här. Så. Titta, nu börjar det likna någonting här. Ska vi sy här, och då ska vi sy med pressarfotens kant heter det. Det här är pressarfotens kant. När jag börjar sy här så ser jag till att tyget här följer kanten på pressarfoten. Och så syr jag så här noga efter hela kanten. För då får vi en rak och fin söm. Så. Startar jag och syr. Symaskinen fäster. Och så syr jag med pressarfotens kant. Hela vägen ner. När jag kommer hit ner. Så backar jag mina 5 stegen. Tar i och drar ut jobbet åt sidan. Klipper av trådarna. Klipper av de andra trådarna. Lägger dem åt sidan. Tar bort nålarna. Samma sak på andra sidan. Startar där uppe. Fäster. Syr med pressarfotens kant. Hela vägen ner. Trycker in backen och fäster några stygn. Klipper av våra trådar. Både upp och nere. Och tar bort nålarna. Nu vänder vi och tittar. Vad har hänt? Nu har vi avigan utåt. Nu vänder vi den. Och så får vi rätan utåt. Titta. Nu börjar det bli en handdocka, ser ni? Taggarna, rätan och rätan. Ska vi sätta munnen här nästa film? Jobba så här nu långt nu så ses vi om en stund. Ha det bra, lycka till!